Då var det dags för ekologi och avsnitt nummer 3. Målen för det här området är att du ska kunna redogöra för cellandningen och fotosyntesen. Och du ska också kunna redogöra för kolets kretslopp. Alla levande organismer, de behöver energi på något sätt. Och den här energin, den behöver de till exempel då för att kunna röra på sig. Men det är också så att hos fåglar och däggdjur som är jämnvarma, det vill säga håller en konstant toppstemperatur, så går det åt en hel del energi till att hålla värmen. Sen är det också så att det går åt en hel del energi till alla de kemiska reaktioner som sker inne i vår kropp. Och cellerna de utvinner den här energin då från ett ämne som kallas för glukos eller druvsocker. Och det är en typ av kolhydrat, en väldigt enkelt uppbyggd kolhydrat. Och du kan se just en sån här glukosmolekyl i bilden här till höger. Och som du kan se så består den av 6 stycken kolatomer, 6 stycken syratom och 12 stycken vätatomer. Och när cellerna använder det här glukoset och förbränner det här glukoset så kallas det då för cellandning. Och det här sker då inne i cellerna, i en del av cellen som kallas för mitokondrier. Cellandningen är då en kemisk process som sker i våra celler. Och då omvandlas då det här glukoset som innehåller kemisk energi tillsammans då med syret till koldioxid, vatten och energi. Och det här syret det andas ju vi in och så transporteras det här syret via lungorna genom blodet och ut till cellerna. Och glukoset det får vi ju i oss via maten som då hamnar i tarmarna. Som sen då transporteras via blodet och också ut till våra celler. Och så omvandlas det här då i cellernas mitokondrier till koldioxid som en gas. Och koldioxid, det andas vi ju ut. Det bildas också vattenånga och vatten andas vi också ut. Och så frigörs det då energi. Och förbränningen, den sker vid en väldigt låg temperatur. I vår kropp är det 37 grader och för att den här förbränningen ska kunna ske i våra celler så krävs det något som kallas för enzymer. Och enzymer de är uppbyggda av proteiner och det är en sorts ämnen som påskyndar kemiska reaktioner. Och det är också viktigt att veta att det är inte bara djur som har cellandning utan även bakterier, växter och svampar har också sån här cellandning. Motsatsen till cellandning kallas för fotosyntesen. Och fotosyntesen kan man säga är den omvända reaktionen då till cellandningen. Och fotosyntesen den sker ju i alla organismer som innehåller klorofyll. Så fotosyntesen sker i de flesta växterna då. Och det är ju de gröna växterna då som innehåller klorofyll. Det som händer här då det är ju att växterna tar upp solenergi. Med hjälp av det här klorofyllet, det här gröna färgämnet som finns i växternas blad. Och med hjälp av det här klorofyllet så kan den här solenergin då tillsammans då med vatten som växten tar upp genom rötterna. Och koldioxid som växten tar upp genom små öppningar som finns på bladets undersida. Och de här kallas då för klyvöppningar. Och tillsammans med då koldioxid och vatten så kan växten omvandla den här solenergin. Till då socker eller glukos. Och så bildas det då samtidigt också syre. Och syret då, det släpper växten ut genom samma öppningar som den tar in koldioxid, det vill säga genom klyvöppningarna. Både cellandningen och fotosyntesen är viktiga reaktioner i det som kallas för kolets kretslopp. Och strax ska vi titta på kolets kretslopp, men innan dess ska vi titta på i vilka olika former kol kan förekomma i vår atmosfär. Och vår atmosfär kan man säga, det är ju ett lager av gaser som omger vårt jordklot. Och det mesta av atmosfären, det består av kväve eller kvävgas. Ungefär 78% brukar man säga då består av kvävgas. Ungefär 21% består av syre eller syrgas. Och resterande del av atmosfären den består av dels argon som är en ädelgas och sen då en hel del andra ädelgaser. Koldioxidhalten i atmosfären den är endast 0,039%. Men trots detta så har då koldioxid ändå en väldigt viktig roll då i kolets kretslopp.
Och förutom att kol finns bundet i koldioxid i atmosfären så finns kol också även i något som kallas för klorfluorkarboner. Och också i en gas som då kallas för metan. Nu ska vi titta på kolets kretslopp och vi börjar med att titta på hur kol lämnar atmosfären. Kol finns ju i koldioxid i atmosfären och nu ska vi då se hur kolet transporteras runt i det här kretsloppet. Kol det lämnar atmosfären genom den här processen som vi pratade om tidigare som kallas då för fotosyntesen. Och vid fotosyntesen så omvandlas då koldioxid och vatten till glukos och syrgas. Och den kemiska formen för glukos är då C6H12O6. Och de organismer som kan genomföra fotosyntesen det är växter, det är alger och cyanobakterier. Och alla de här organismerna de innehåller då det gröna färgämnet klorofyll som gör då att de kan fånga upp solenergin. Kolet det binds ju då genom fotosyntesen i de gröna växterna, i algerna och i cyanobakterierna. Och de här organismerna som innehåller klorofyll och kan genomföra fotosyntesen, de kallas för producenter. De är alltså först i näringskedjan. Och det här kolet då som binds i producenterna i form av glukos, det förs då vidare i näringskedjan, vidare till de som kallas för konsumenter. Och konsumenter det är ju de som konsumerar eller äter de här producenterna. Och sen förs det här kolet då vidare genom näringskedjan och ända upp till toppen av näringskedjan. Där vi då har de som kallade toppkonsumenterna. Vi ska nu titta på hur kol kan återgå till atmosfären igen. Och det kan det göra på flera olika sätt. Vi sa ju att kol lämnade atmosfären genom processen som kallas för fotosyntes. Men när kol ska återgå till atmosfären så kan det göra det på flera olika sätt. Och ett sätt som kol kan återföras till atmosfären på är genom att djur och växter andas. Och den här processen som sker då i cellernas mitokondrier det kallas då för cellandningen. Och det här var ju den motsatta reaktionen då till fotosyntesen. Ett annat sätt det är när bakterier och svampar bryter ner döda organismer. Och då återförs också kol till atmosfären genom cellandningen. Och sådana här organismer då som bryter ner döda växter och djur, de kallas för nedbrytare eller saprofyter. Om organismerna sedan hamnar i en syrefattig miljö, det vill säga att de inte bryts ner helt och hållet, utan hamnas i en miljö där det inte finns syre, där nedbrytningen går väldigt långsamt, så kan de lagras där under väldigt lång tid och väldigt högt tryck. Och till slut så kan det bildas något som kallas för fossila bränslen. Och till de här fossila bränslena så hör då till exempel stenkol, olja och naturgas. Och fossila bränslen det är just bränslen som har bildats av organismer då som har levt för mycket länge sedan och sedan då lagrats i marken. Alla fossila bränslen innehåller ju då kol. Och genom att vi förbränner de här fossila bränslena så kan då kolet återigen då återgå till atmosfären genom det som kallas för förbränning.